Tack för att ni väljer Green Cargo och ett klimatsmart alternativ för era viktiga och oftast helt kritiska transporter. Vi vet att ni tar aktiva val i form av leverantörer och det är vi tacksamma för. På Hallsbergs bangård arbetar våra medarbetare dygnet runt året om i alla typer av väderlekar för att ta hand om just era transporter. Här i Hallsberg så hanterar vi ungefär 30 ankommande och avgående tåg varje dygn. Totalt sett i vårt nätverk hanterar vi ungefär 400 tåg som sprider sig runt hela landet men även internationellt. Hos oss på Green Cargo arbetar vi efter våra tre prioriteringar. Säkerhet, punktlighet, lönsamhet. Allt i den ordningen. Och vi vet att med standardiserade rutiner, engagerade medarbetare så kommer vi hjälpa till att ta svensk näringsliv framåt. Återigen, tack för att ni väljer Green Cargo som er logistikleverantör.